Jag bara, nu har du blöta stubbar direkt. Får du hålla upp dem? Och hålla dem torra. Är det bra riktning? Thank you.
Ja, precis, vi tar den vägen upp. Så. Jag har lite mer tyngd i mig. Ja, då får du komma hit så då. Du som kan det. Fan, jag fick i munnen! Ja, jag försökte. Det var som att åka in i jävla vägg, alltså. Ja. Ja, men jag måste få på den. Så är det bara kommer en vägg. Vi kan byta härifrån. Ja, det är skönt framgång. Jävlar i hår. Helt plötsligt var din tunna mustasch en riktig grek mustasch. Vadå tunn mustasch? Den är ju stor och manlig. Du har inte sett den nu. Nu är det Burt Reynolds. Körde du i mitt spår? Nej. Det är inte bra. Det är dumt att köra i samma spår.
Fan! Ja. Ett, två. Aj, nu då. Ett, två, tre. Det går det. Jag kan säga att jag körde fast Ken. Jag såg det. Helvete jag fick slita, 146 kilo. Fan, jag gick ju över brädan. Ja, han rätt över. Ja, lite en meter till vänster. Det var svart där. Det där är McDonalds där. Fy fan, nu väger både cykeln och jag massor. Hoppas det inte kommer någon mer kärr nu. Vi rullar upp lite. Vad är vi nu då? Det är bara kolla. Ja, så. Ja, så.
gör det först. Var ska vi? Vi får kolla karta. Okej. Ja. Ställningen är på stället. Thank you.
bara finåkat. Jävla yr nu alltså. Det är jävligt fint måste jag säga. Jätteskojigt fiske här. Jag tar med din tjocktröja, Albin, och dina toppar.